God morgon allihopa och hjärtligt välkomna till Futurions seminarium som handlar om framtidstro, den knäcken på självförtroendet som corona har gett hos olika grupper och vi ska prata i 45 minuter framöver här om varför det är så, hur det egentligen ser ut. Om det här är som det brukar vara när det är kris och huruvida det finns någonting som vi faktiskt kan göra någonting åt det här. Det är Futurion som bjuder in och Ann-Therese Enarsson från Futurion som är vd för Futurion kommer att berätta lite grann om det här framtidssäkringsindexet FIX som man har tagit fram. Som visar då på hur säkra inför framtid, eller hur säkra man känner sig inför framtiden på arbetsmarknaden. Hur säker man som individ känner sig. Känner jag mig trygg med att jag kan de saker jag behöver kunna? Känner jag mig trygg med att kunna få ett nytt jobb om jag blir av med det jobbet jag har idag? Och sen kommer vi få höra på Annika Sundén som analyschef på Arbetsförmedlingen som kommer att kommentera Ann-Therese beskrivning av läget och dessutom berätta lite grann utifrån sin profession och sin kompetens om vad som kan tänkas finnas för vilken typ av kunskap som man har på Arbetsförmedlingen för att kunna göra någonting åt det här. Och så har vi också Lotta Ilona Heirinen här på plats som är ledarskribent på tidningen Arbetet. Och hon har skrivit ganska mycket om ungdomar och arbetsmarknad och kommer ha ganska mycket att säga om det också, vilket ni kommer få märka om en liten stund. Men jag tänker helt enkelt börja med att jag ska säga så här också. Vi håller på i 45 minuter. 9:45 kommer ju vara klara. Vi kommer att, om ni vill ställa frågor till de som pratar, så ställ dem i chatten så kommer jag se till så att de kommer fram på rätt sätt. Det kommer också i chatten skriva in en länk, eller vi kommer presentera den länken där hela undersökningen finns. Så titta bara på den efteråt. Och vi kommer också spela in det här seminariet så att den som vill sprida det i efterhand kan göra det till alla som den tycker behöver lära sig mer. Och den kommer då finnas på Futurions hemsida och kanske på fler platser än så. Men futurion.se är källan till mycket kunskap om framtidens arbetsmarknad. Så, Ann-Therese, varsågod. Sätt igång, berätta om FIX och framtiden. Tack så mycket. Nej, men det är mycket riktigt som du säger. Vi har gjort ett framtidssäkringsindex. Vi vill helt enkelt veta hur framtidstrygga, hur framtidssäkrare svenska arbetstagare känner sig. Det vill säga hur, vilken ställning och vilken konkurrenskraft man upplever sig ha för att fortfarande vara attraktiva på arbetsmarknaden framöver. Och jag tänkte bara visa två korta slides ändå, tänkte jag. Och då ska vi se här, då hoppas jag att ni ser den här. Och jag kan ju inledningsvis då bara starta att berätta att vi har ju då byggt det här indexet på en rad olika frågor och när vi mäter, när vi lägger samman helt enkelt de framtidssäkringsfrågorna, för precis som du mycket riktigt också sa Carl Fredrik, så ligger ju alltså de här hela undersökningen på våran webb och säkert också snart på en länk i chatten för de som vill djupa i det här. Men jag vill bara liksom ge en svepande övergripande bild över läget och då ser vi helt enkelt att vi mätte det här precis veckorna innan vi klev in i coronapandemin, så hade vi en helt annan uppfattning och ställning på arbetsmarknaden som arbetstagare av förklarliga skäl som vi ska snart gå igenom. Men så 2019 så låg vi på en upplevelse av framtidssäkring på 26%, medan vi 2020 då har då kunnat konstatera faktiskt en halvering av upplevelsen helt enkelt av hur framtidssäker och trygg jag är. Vi ser till exempel att en fjärdedel, om vi ska gå in på olika frågeställningar, en fjärdedel tror faktiskt att de kommer ha svårt att hitta ett nytt jobb om de blir av med det nuvarande. Till exempel. Ett annat är helt enkelt att bara hälften av arbetstagarna upplever sig attraktiva på arbetsmarknaden. Och vi kan, när vi väger samman hela indexet så låg vi då i fjol på 68, där 100 är då en fullständig framtidssäkrande upplevelse. Idag så har vi rasat ner till 57. Det här visar på en ganska dramatisk coronaeffekt helt enkelt på vår upplevelse och ställning på arbetsmarknaden. Och jag skulle vilja kalla det, eller jag har kallat det för en rejäl självförtroendeknäck helt enkelt. Och
tittar vi närmare på vilka då som har fått en kanske lite större självförtroendeknäck än andra, så är det några grupper som utmärker sig. Och då är det inte minst åldersgruppen där som jag har ringat in med en röd cirkel, 18-34 år, som utmärker sig. Och de vi ska fokusera på idag. Andra grupper är just tjänstemän, framförallt TCO-anslutna. Vi har också egenföretagare som har fått sig en törn helt enkelt. Och det här är ju förstås förändringar som kan förklaras med pandemin och de konsekvenser av varsel, permitteringar och uppsägningar. Och de unga är ju inte heller, vi ska djupa i det, men där har vi också då en stark upplevelse av den här tappade konkurrenskraften. Och det är ju inte så förvånande eftersom just pandemin har slagit väldigt hårt mot de branscher som är ofta första jobbet. Och man har ofta tillfälliga eller tidsbegränsade anställningar som inte har förlängts eller helt enkelt avslutats. Så att det var väl det. I väldigt stora drag vad vi har sett i vårt framtidssäkringsindex och som kräver olika tankesätt och angreppssätt tror jag framöver. Så jag tänkte stoppa den här nu. Sådär. Så det var väl det i stora drag. Och jag kan väl säga att här ska vi fortsätta föra en diskussion, men jag kan ju lägga till att vi i andra undersökningar faktiskt också har sett att vi kanske inte riktigt heller varit så bra på att utnyttja den här pandemin till fullo när det gäller just att investera i kompetens. För vi ser att ungefär av de som varslats har bara 4% och de som har varit permitterade har bara 9% erbjudit eller tagit tillfället i akt till kompetensutveckling. Och det är ju lite av en förslösad chans när vi är under en sån stark omställning som vi ändå är. Så jag slängde in det med. Ja. Ja. Nej, men tack så mycket, Ann-Therese. En kort och koncis inledning. Alltså bara så att vi får, bara, nu kommer jag upprepa kanske lite grann, men alltså det här framtidssäkringsindexet handlar om hur man själv som individ känner du dig säker på hur du själv kommer att fungera på framtidens arbetsmarknad. Har jag förstått det rätt då? Helt korrekt. Och numera i år, jämfört bara med förra året, så känner alltså typ svenska folket sig, och framförallt ungdomar, sig mycket mindre säkra på sin egen framtid. Och jag hoppas att vi kommer föra en diskussion sen också om betydelsen av framtidstron. För det är väl klart att upplevelse är bara ett av många mått naturligtvis. Men det är inte oviktigt. Absolut inte. Okay. När ni började ta fram det här framtidssäkringsindexet, hade ni liksom, alltså för det är ju Futurions, ett av de verktyg som Futurion använder sig av. Vad var liksom syftet? Hur hade ni tänkt att använda det här? Vad ska det liksom vara till för? Nej, men det var ju liksom att ta temperaturen helt enkelt. Eftersom vi på arbetstagarna, för vi vet ju också att hur viktigt det är med så att säga framtidstron inte minst, och uppfattningen av sin egen förmåga och sina färdigheter. Så att det var mycket för att ta temperaturen nu om hur vi också ser och tycker och tänker om framtiden, för det är också där den formas i framtidstron. Och vi vet ju också att inte minst då framtidstro och tillit till sin egen förmåga är väldigt viktigt, och inte minst då för att vi ser att har man en positiv syn på sin egen förmåga, då stärker vi så många andra faktorer som tillit generellt till samhällsinstitutioner. Vi ser en ökad tillit till demokratin och så vidare. Så att det finns många effekter. Bra. Ja, men vi återkommer till, om inte en stund, till liksom vad konsekvenserna i framtiden kan bli av det här. Men Annika Sundén skulle jag då vilja säga välkommen till. Vi kan hitta ett sätt att få dig att bli synlig. Ska se, jag lyckas unmuta mig. Ska se om, för du kastar på min video här. Så kan jag göra själv. Så. Hej Annika, välkommen. Hej. Du är analyschef på Arbetsförmedlingen. Och när du hör Ann-Therese beskriva det här. För det första, en fundering jag har. Den oro man har, finns det fog för den oron? Alltså, bör de ungdomarna som liksom nu kommer ut på arbetsmarknaden, bör de känna sig oroliga för, alltså beroende på den situation de är i just nu? Tack så mycket för inbjudan och tack för en intressant presentation, Ann-Therese. Jag tycker att de här resultaten visar väldigt väl och speglar väldigt väl hur det ser ut på arbetsmarknaden för unga, och jag kan verkligen förstå
att unga människor, alla, men framförallt att unga människor känner sig så här. Det här är ju en kris som verkligen har slog verkligen direkt mot arbetsmarknaden, och det tog tvärstopp i våras. Samtidigt ska man ju säga då att unga människor brukar vara rörliga på arbetsmarknaden, brukar ganska lätt att komma tillbaka när det väl vänder. Men det här är ju en kris som inte liknar någonting annat vi har varit med om. Och just det att den slog så väldigt hårt mot de branscher och jobb som unga befinner sig i. Att det var unga som förlorade sina jobb inledningsvis, i sina, som ofta tillfälliga anställningar. Att man jobbar i de här ingångsjobben. Och att sen att det blir mycket, mycket hård konkurrens, eller de här jobben fanns inte ens under hela våren och fram till mitten av sommaren. Sen under hösten har ju läget stabiliserats något. Ekonomin började komma igång under sommaren. Det som också har verkligen hjälpt unga under den här perioden är att det har funnits mycket studieplatser. Och det är också väldigt många som har tagit chansen och sökt en utbildning och studerat under den här perioden. Sen håller jag helt med om den reflektionen som jag, om att titta generellt på den grupp av personer som har varit korttidspermitterade, alltså inte bara unga utan alla, så är det ganska få som har tagit tillvara tiden för att kompetensutveckla sig. Ja, men den här och förändringen så att säga, vilken tilltro man har till sin egen framtid, är det någonting som, alltså, brukar det se ut så här när det är kris? För det här är ju inte den första krisen vi har varit med om. Nej, alltså det är klart att vi har varit med om kriser förut, och kriser som har drabbat unga personer, och det finns ju forskning som har följt upp de unga som kom ut på arbetsmarknaden under 90-talskrisen. Och det visar just det här att unga brukar ganska snabbt komma tillbaka, men att börja sitt yrkesliv med att vara arbetslös, att inte hitta något jobb, det har konsekvenser. Och det har konsekvenser, och många kan få liksom bestående men, eller man brukar prata om scarring effects i bland nationalekonomer. Alltså att man över tid får lägre lön, över tid har man något sämre hälsa, så att det har negativa konsekvenser. Så att jag är inte så förvånad. Nu har inte jag sett de här mätningarna för tidigare kriser, men jag är inte så förvånad. Det som är viktigt är då att hitta sätt att få tillbaka självförtroendet. Och få tillbaka självförtroendet att också att den här krisen, den är ju annorlunda, den kommer ju ta slut. Nu har vaccinationen kommit igång. Det här är en hälsokris. Får vi ordning på vaccinationen så kommer vi kunna komma ur det här. Och i grunden har ju Sverige en stark ekonomi, hade före krisen. Och det kan ju också vara en anledning till det här stora, alltså den stora förändringen. För före krisen så var arbetsmarknaden god. Det var stor efterfrågan på arbetskraft. Det var till och med brist på arbetskraft i många sektorer. Och ungdomar med en gymnasieutbildning hade ganska lätt att hitta jobb. Så att liksom före krisen var det också ett bra läge för ungdomar. Så det blir en väldigt stor skillnad då när krisen slog till. Men kan det sista du säger nu, skulle det kunna då tyda på att det här kanske egentligen mer är en litet gupp på vägen snarare än liksom ett dramatiskt skifte i liksom hur, för den här generationen då? Eller? Det beror ju helt på hur långvarigt det här blir och hur man då tar tillvara den här tiden. Alltså om man verkligen kan använda tiden att utbilda sig och att utbilda sig för de jobb som kommer finnas på arbetsmarknaden när det här är över, så kanske det bara kan bli ett gupp i vägen. Men gör man inte det, och det ser vi, och det är kanske det som är min stora oro i den här krisen, det är ju att gruppen som har varit arbetslösa ganska länge, alltså mer än 6 månader, mellan 6 och 12 månader, den har ökat väldigt kraftigt, och det är ju en grupp som riskerar att bli långtidsarbetslösa. Och har man varit arbetslös länge så är det svårare att komma tillbaka. Och gruppen långtidsarbetslösa växer. Så det är liksom en oro. Precis, att de som då får eventuellt nya jobb, det är inte de som har varit arbetslösa längst. Utan det är förmodligen de som har varit arbetslösa ganska kort tid. Som kommer. Absolut. Och tittar vi på de som får jobb nu. För det är ungefär, nu har arbetslösheten legat ganska på samma nivå. Strax under 9% under hela hösten. Och att det är ungefär lika många som skriver in sig i Arbetsförmedlingen som också lämnar för utbildning och jobb. Och det är framförallt yngre personer som gör det. Men det gäller ju då att man har de kompetenser som efterfrågas. Så att säga att de ungdomar som är absolut svårast och som säkert också har fått en väldigt, där liksom att självförtroendet också har drabbats hårt, det är ju de som saknar gymnasieutbildning, som inte har gått klart skolan. De hade ju redan före den här krisen en svår ställning på arbetsmarknaden, men de har ju fått ännu svårare nu.
Okej, tack snälla Annika. Vi kommer tillbaka till dig om en liten stund. Och då säger jag välkommen till Lotta Ilona Heirinen. Hej! Där. Hejsan Lotta. Du är ledarskribent på Arbetet, som numera är en digital tidning. Om jag har en tidning med lång historia. Ja, det är en veckotidning kan man säga. Den kom veckotidning. På pappersform också. Ja, jag förstår. Okej. Ber om ursäkt för min dåliga introduktion. Jag ska ge dig chansen istället att få berätta allt du kan om det. Jag vet att du har skrivit ganska mycket om ungdomar och arbetsmarknad. När du hör Antres berätta om hur liksom, framtidstron har förändrats väldigt dramatiskt, väldigt snabbt. Vad tänker du då? Alltså jag tänker ganska många saker. Nu är jag här i rollen som ledarskribent, men jag råkar ju också själv tillhöra den här gruppen 18-34-åringar som har tagit den största knäcken. Och ur det perspektivet så blir jag egentligen inte alls förvånad över att man har tagit sig en knäck, för att vi pratar, vilket jag tror att den här krisen är unik på väldigt många sätt, men jag tror också att det kanske inte är hela bilden att bara prata om coronakrisen som en isolerad kris i liksom 18-34-åringars liv, utan det handlar om en ungdomsgeneration som först gick igenom liksom 90-talskrisen och får se sina föräldrar bli av med jobben i väldigt hög utsträckning, när den svenska välfärden och skolan drar ner enormt med sina resurser, och det är den, liksom, det är den skolan som man har haft. Och sen ungefär exakt lagom tills att många tar studenten 2008, då jag själv råkade ta studenten, då slog finanskrisen till, där man liksom hamnar direkt rakt ner i en arbetsmarknad och i en framtidstro som redan från första början är skadad. Och nu när den yngre delen av liksom ungdomskullen håller på att gå ut, så slår en ny kris till. Samtidigt så slår den liksom till för 25-plussare när man precis har börjat etablera sig på arbetsmarknaden eller kanske liksom tar sina högskoleexamen. Så att jag tror att det liksom faktiskt går att prata om liksom en krisande ungdomsgeneration generellt, som också har en inställning som också går att beläggas med fakta, att vi är den första liksom ungdomsgenerationen på liksom sen världskrigen som kommer få det sämre än våra föräldrar. Och att bygga upp trygghet handlar såklart jättemycket om arbetsmarknaden, men det är, liksom, det är egentligen inte svårare än trygga jobb och bostäder. Men jag förstår att det finns väldigt många unga idag som inte tycker att det känns som någonting tryggt eller någonting som man ens kan förvänta sig av att få från samhället, om man inte liksom är perfektionist i inställning till sig själv och sitt levande och sina studier till exempel. Men menar du, liksom, är förväntningarna för högt ställda på vad man bör kunna förvänta sig av liksom ett vuxenliv? För jag menar, det är ju inte så, när man pratar om det här med kriser, så kan ju varje generation brukar ju hävda att den krisen var värst, det var den som drabbade just dem. För det finns ju kriser av olika slag, både hälsokriser och ekonomiska kriser och energikriser och alla möjliga saker som just den generationen tycker präglade just deras uppväxt och deras sätt att välja karriärer och allt vad det kan vara. Ska man inte förvänta sig att det är lite jobbigt? Alltså tvärtom, om du frågar mig. Alltså det är klart att att man inte kan förvänta sig att livet är en dans på rosor. Men tittar man på liksom ungdomsgenerationen idag, hur bostadspriserna har liksom exploderat samtidigt som det är svårare att få hyresrätter i liksom storstadsregionerna där det faktiskt finns jobb. Det är svårare att ta sig in i samhället. Det är liksom någonstans belagt. Men samtidigt så finns det liksom en allt lägre tilltro på att man till exempel ska få ett fast jobb före man är 40, om man inte har en högskoleutbildning. Och det tycker jag är ett problem. Liksom. Att så här, det är ett problem att vi har en stor grupp 20-åringar, liksom 20-30-åringar som tänker att nej, men fast jobb, det är inte realistiskt att förvänta sig. Inom vissa yrkeskategorier, liksom kanske inte i lika hög utsträckning bland tjänstemän, men framförallt, men definitivt inom arbetare, att förvänta sig ett liv där man kan ha balans mellan fritid och vardag, där man inte ska ha delade turer, där man inte ska ha visstidsanställningar eller jobba kvällar och helger utan möjlighet att påverka sitt arbetsliv. Det ser man framför sig.
De sakerna du beskriver nu på slutet och de sakerna som så att säga, okay, nu får jag utan att ha några fördomar, men du jobbar på tidningen Arbetet som är i någon mening en tidning som står på vänster sida och de argumenten du använder på slutet är ju ganska tydliga politiska argument som förekommer oavsett kris eller inte. Mm. Det som Ann-Therese beskrev i början är ju att den här krisen slår lite annorlunda. Att den slår mot egna företagare, den slår mot tjänstemannagrupper som då i det här fallet har då i större utsträckning enligt den här undersökningen tappat tron på sig själva och sin egen framtid. Mm. Är det, när du hör det, vad får det dig att, hur reagerar du då? Det är ju inte riktigt exakt så som kriser brukar slå. Alltså jag tycker att det, dels är det väl lite svårt att veta hur man ska liksom värdera. För mig är det liksom alltid viktigt att prata om trygga arbeten. Och jag vet att det är en politisk stance. Liksom. Men om du till exempel är undersköterska och vet att du kommer att kunna fortsätta ha undersköterska jobb, så är inte det nödvändigtvis samma sak som att tro att framtiden kommer att bli särskilt mycket bättre mellan de här delade turerna. Men med det sagt så är det liksom såklart hemskt att höra. Och jag förstår också hur det här tar knäcken när det handlar om liksom, när det handlar om turistnäringen till exempel och besöksnäringen, där det är liksom hela branscher som mer eller mindre slås ut och som kommer att ta väldigt lång tid att bygga upp igen. Och där behövs det verkligen liksom riktade satsningar från politiken för att bära både tjänstemännen och liksom och egenföretagarna under armarna så länge den här krisen pågår. Det är också A och O i det här. Och jag tänker när Ann-Therese pratar om liksom, och även Annika pratar om kompetensen och möjligen till fortbildning och så vidare, som att högskoleplatserna byggs ut har ju varit liksom skitviktigt i det här och jättebra. Jag tänker att det finns andra saker att göra som kanske inte har diskuterats i debatten i lika hög utsträckning. Alltså så här, hur ska vi behandla, just utifrån ungdomsperspektivet då, att så här, hur ska vi behandla och hur ska vi tackla en ungdomsgeneration som har tvingats läsa digitalt, och vi vet att det kommer att påverka studieresultaten. Det kommer att påverka tilltron till huruvida man kommer att kunna ta sig in på universitetet från första början. Bör vi kanske införa en särskild antagningskvot för de grupperna som går ut gymnasiet nu? Mm. Vad gör vi av CSN med de som har pluggat just nu? Ska vi skriva av räntan till exempel helt för de grupperna? Alltså det finns liksom... Precis, du kommer in på en del olika liksom, idéer på hur så att säga, politiken borde hantera det här. Och ska vi göra så att vi kopplar in Annika och Ann-Therese också och ett bild och ljud, så ska vi få ta och försöka prata om det här. För att den bilden som nu är beskriven, och som den är ju inte egentligen att vi vet vilken nivå, för den här undersökningen mäter ju inte vilken nivå som den här framtidstron, utan den mäter ju förändringen. Alltså vi vet att den är klart lägre i år än vad den var förra året, att det har blivit ett skifte. Så att det är ju det som är den stora, alltså det är det som är nyheten, det är det som är liksom det vi vet om här idag. Men Annika, vi var inne på det lite grann förut. När man har en sån här kris som ju så att säga, som du säger, den påminner om en del andra kriser tidigare. Vad är det som är framgångsrika åtgärder? Vad är det man vet är sånt som fungerar? För att liksom... Jag tror att den här krisen är väldigt annorlunda. För både 90-talskrisen och finanskrisen handlar liksom om strukturella problem i svensk ekonomi. Framförallt i 90-talskrisen så skedde det ju en stor förändring av liksom Sveriges ekonomi och liksom stora strukturreformer. Här är det ju en helt annan sak. Här är det ju det faktum att vi inte kan röra oss och träffas på grund av att vi ska förhindra smittspridning, som gör att ekonomin har påverkats och att personer har påverkats. Så på så sätt är det här väldigt annorlunda i det att vi kommer komma tillbaka. Vi kommer komma tillbaka till en ekonomi som i grunden är god. Sen kan jag hålla med Lotta om allt det här, alltså det du beskriver av otrygga anställningsformer, att det finns yrkesgrupper som inte har svårt att få heltid och så. Det fanns ju även före krisen, och det är klart att det har blivit värre då, eller förstärkts under den här krisen, men de här grupperna då i vård, omsorg, skola, där är det ju väldigt stor efterfrågan på arbetskraft. Det är ju det område där vi fortfarande ser ett stort antal platsannonser.
Så att liksom, det tycker jag är viktigt att komma ihåg. Och sen så tycker jag Lotta också tog upp en annan viktig sak, och det är ju, för du frågade mig det här var ett gupp, och jag tror att det är ett gupp för några, men just för de här, men de som är precis i skarven, alltså de som går sista året i gymnasiet, som går i nian, alltså som är precis tagit sin högskoleexamen och som verkligen inte kommer igång. Att där, och där kommer vi behöva följa och se vilka konsekvenser det får för den här gruppen. Och jag är säker på att det kommer ha konsekvenser för vissa, och att det kan behövas stöd. Sen är det ju så att de här stöden som då regeringen och samarbetspartierna kommit överens om, korttidspermitteringar, omställningsstöd, studieplatserna, det har ju verkligen hjälpt och dämpat varslen, dämpat arbetslösheten. Och det är ju liksom enorma summor av pengar som har använts för att hålla ekonomin igång, så att vi kan dra igång när det här är över. Så att liksom på så sätt är det här annorlunda. Mm. Okej, okay, men det är ju även okej, okay, nu jag tänker försöka argumentera för att den kanske inte är det en stund till, bara för att liksom förstå hur du menar, Annika. För att det är ju vissa branscher i den här krisen har ju drabbats väldigt tydligt, så att säga. Till exempel som Lotta nämnde, besöksnäringen, hotell, restaurang, service, den typen av branscher lider ju ganska hårt nu. Och det är klart att regeringen försöker få stöd som gör att de här inte, så att säga, att de inte försvinner från marknaden helt och hållet. Alltså det handlar väl mer om stöd för att undvika konkurser. Den typen av stöd mot specifika branscher har man ju försökt med tidigare, i tidigare kriser, även om det är helt andra branscher och det kanske är strukturella skäl snarare än liksom den här typen av skäl. Men, och det är liksom den ena typen av stöd. Den andra typen av stöd är ju stöd till individer för att liksom de ska själva då inte drabbas. Det kan vara ekonomiskt stöd eller stöd för att göra det lättare för dem att komma in på arbetsmarknaden, eller stöd för att hjälpa dem att studera. Är den delen i liksom det politiska, vad ska man kalla det för, verktygslådan? Är det samma verktyg man använder? Och egentligen, det jag vill komma åt är, vilka är det som brukar fungera när det är den här typen av kriser? Vilka verktyg är det som liksom är de man bör leta efter först? Jag kommer tillbaka till det här, vi har aldrig varit med om det här förut. Men jag tror just de här liksom, korttidspermitteringar, omställningsstöd, att ha stöd som gör att man kan behålla sina anställda, att man förstärker A-kassan så att personer kan fortsätta. Det är inte liksom, det här är ingen konsumtionskris. Personer har inkomster och A-kassan är förstärkt. Vi har klarat oss igenom det här på så sätt. Så det är liksom ett bra sätt att liksom hålla ekonomin igång. Sen tror jag väldigt mycket på det som är stöden till utbildning och kompetensutveckling. Och där tycker jag man kunde ha gjort mer. Till exempel kopplat krav på kompetensutveckling till korttidspermitteringar. För det som händer nu på arbetsmarknaden och det som är liksom de strukturella förändringarna, det är ju att den strukturomvandling som redan har påbörjats till följd av digitaliseringen, den går ju nu ännu snabbare. Så att dels har vi börjat jobba digitalt på ett mycket mer sätt, vi har digitala utbildningar, så vi har tagit stora kliv framåt i hur vi använder digitala verktyg. Många företag börjar ställa om och påskynda digitaliseringen för att kunna vara konkurrenskraftiga när det här är över. Elektrifieringen fortsätter. Och det gör att det är många på arbetsmarknaden, även personer som idag har kvar sina jobb, som kommer behöva ställa om och kompetensutveckla sig. Så det är liksom det, att vi har snabbare kommit in i det som är den fjärde industriella strukturomvandlingen, eller den här fjärde vågen av strukturomvandling. Och det måste man ha med sig, och då är det också viktigt att den måste få fortgå. Vi ska ju inte, det är jättesvårt när man gör sådana här generella stöd. Då stödjer man ju också företag som egentligen kanske ska liksom fasas ut. Ja. Så att det där är ju en avvägning. Och de generella stöd, det som var i våras kan man ju verkligen se som ett försäkringssystem. Men nu är det ju strukturomvandling och det kommer påverka oss alla. Och då måste den här, och då är det också liksom att ha koll på vilka jobb som kommer finnas framåt. Arbetsmarknaden kommer att bli mer avancerad. Man kommer att behöva ha utbildning. Sen tror jag, skulle också säga att man behöver kanske inte bara gå på högskola. Det finns massor med yrkesutbildning som vi har svårt att fylla idag. Det är stor brist på många yrken som VVS-personer, elektriker, alltså alla de här. Alltså, och där det är svårt att rekrytera. Bra, tack. Men du, Therese, ni på Futuren har ju jobbat ganska mycket med det här med digitaliseringen i framtiden, utvecklingen av hur framtidens arbetsmarknad faktiskt ser ut. Och när ni tar fram den här undersökningen om hur ungdomar då
se på sig själva i förhållande till den arbetsmarknad som då, som Annika nu beskriver ganska bra, med liksom den utvecklingen mot en digitalisering, en elektrifiering, en mer distansarbete och så vidare. Om man kopplar ihop de här två sakerna, framtidstron, hur det kommer att se ut, hur analyserar du det? Vad kan det få för konsekvenser? Ja, men det handlar om flera olika saker. Jag vill bara kommentera det Annika mycket riktigt lyfter fram här, som är viktigt att ha med oss. Det är just det hur själva pandemin bara egentligen är en katalysator på den redan påbörjade väg vi är inne på. Och det måste vi hålla, det måste vi, precis som Annika säger, komma ihåg då, att vi inte bara liksom finansierar olika zombieföretag helt enkelt, som snart ändå skulle liksom transformeras. Och just de här många första jobben, så att säga, de unga har eller tar, de kommer faktiskt inte komma tillbaka i de här branscherna som nu drabbats. Det måste vi ha med oss. Så att det är klart att vi måste prova nya saker och nya slags reformer. Lotta var inne på och gav många exempel på hur man kan tänka. Och jag skulle vilja också säga det som Lotta var inne på. Och oaktat liksom politisk färg eller agenda, så är det ju ändå så att titta på sån här generationsforskning eller ungas värderingar, vilka de bär med sig, så bär de ju redan idag en högre önskan om stabilitet och en tillvaro som präglas mycket idag. I våra undersökningar ser vi en tydlig så här, komma igång, stress kallar vi det för. Det vill säga när önskan om stabilitet, bostad, tillhörighet, liksom många gånger då med önskan om fast tillhörighet på en arbetsplats. Så att det här är ju liksom någonting som man bär med sig i en generation. Och vad coronagenerationen nu upplever får vi inte underskatta långsiktigt, vad det kommer innebära när det gäller just det, synen på arbete och samhällsutvecklingen generellt. Så där tror jag att vi har att vi måste kunna tänka både kort och långsiktigt helt enkelt, vad det kommer innebära. Och jag skulle inte heller vilja att vi underskattar just det som Annika var inne på också tidigare, just det här som man säger att även om du lyckas, om du startar livet med i arbetslöshet, och du kanske så att säga sen tar det in, så skrivs, som det var någon klok människa som sa, så skrivs arbetslösheten ändå in, och hälsoeffekterna in i kroppen och i själen. Det är ett citat som lever hos mig och som vi ser i all forskning också. Mm. Och det är någonting som vi också måste kunna hantera framöver, det vill säga vad har det gjort med oss som individer framöver? Och framförallt den tydliga koppling och den ökade psykiska ohälsa som vi nu ser under coronapandemin. Så det var väl några inlägg från mig, som saker som vi måste ha med oss när vi nu tittar på den nya spelplanen som läggs framför oss. Du har fått det, Susanne Sander har skrivit en fråga i chatten här som jag också tycker är intressant. Det finns ju undersökningar som man läser och hör på andra håll, både om arbetsmarknaden och annat, där som säger att man har en positivare syn på sin egen situation och på sin egen framtidsmöjligheter än vad man har på omgivningens. Alltså att man tänker att det går åt helvete för Sverige, jag kommer klara mig, men alltså vi är på väg åt skogen, eller den här liksom, det är mina grannar jag tänker på, eller mina barn eller någonting. Finns det någonting med den bilden om man jämför med den undersökningen, Ann-Therese, som ni har gjort här? Vad liksom, den synen på sig själv, det är ju en ganska vanlig syn i andra sammanhang. Ja, det skulle innebära att det skulle i så fall se ännu sämre ut än vad vi visar då, eller? Nej, men jag tänker så här att det stämmer ju, det är en allmän, och det får man väl ha med sig helt enkelt. Men jag har inte jämfört andra undersökningar så med den här än så länge. Men det här är ju alldeles nytt för oss, så vi sitter och tittar på det här och försöker bryta olika perspektiv på det här naturligtvis. Så det var en god synpunkt. Men har ni från Futurion, när man tittar på alltså framtidens arbetsmarknad som sådan, den här krisen nu och den här ungdomsgenerationen nu som drabbas av det här, kommer det att göra situationen, alltså tror du att det kommer att betyda mycket för hur arbetsmarknaden ser ut om 10 år?
Ja, men jag tror ju det. Det är min gissning framåt. Eftersom den påverkar oss ända in i själen, så tror jag att vi kommer se förändringar och attitydförändringar och värderingar och en generation som nu kliver in på arbetsmarknaden, förhoppningsvis åtminstone, som är så starkt präglad av den här krisen. Jag tror att man kan se på det på olika sätt, men jag tror ju ändå att att den här generationen får en ökad resiliens, alltså en återhämtningsförmåga. Det är en generation som inte har kunnat tagit någonting för givet egentligen, vare sig ett fungerande sjukvårdssystem eller man har sett ökad temperaturer när det gäller liksom vårt klimat. Jag tror att det är en generation som har alla förutsättningar för att lösa de stora utmaningar vi står inför. Men vi får inte glömma av att det är annorlunda den här gången, ja. Tror jag. Lotta, alltså nu ska vi se här. Det är arbetsmarknadskris, kris i själen. Det är miljökris, klimatet. Nu känner jag att jag var lite väl negativ. Jag tänkte att jag ska göra dig till representant för den här generationen, Lotta. Men alltså, jag kan hur känns det? Ja, men lite bittert ibland. Nej, men jag tycker apropå liksom generationsstudier och så vidare, och i liksom att inte bara liksom stå inför och vara beredd på en strukturomvandling, utan också att vara med och leda den. Att jag läste i somras generationsstudier som jämförde 90-talister med 20-talisterna. Och att det liksom finns både amerikansk och svensk forskning som menar att det här är de två generationerna som är mest lika varandra. Och 20-talisterna är ändå den generationen som har upplevt första världskriget, upplever sedan andra världskriget och bygger det Sverige som vi har idag. Och den tanken ger mig ganska mycket hopp. Alltså att om det är så, och att man liksom jämför 90-talisterna med de som byggde välfärdsstaten, utvecklade liksom, eller fulländade demokratin, om man nu kan säga det, i det här landet och så vidare. Då finns det ju definitivt liksom mycket, inte bara resiliens som Ann-Therese skriver under på resten hon har sagt också här, utan då finns det ju ganska mycket att vänta från liksom framöver, tror jag, inför utmaningarna som... Ja, det där var ju en väldigt positiv... Jag blev lite glad att höra det. Så att nej, men alltså precis, att det här är som att växa upp i skuggan av första världskriget. Det är liksom det som är bilden. Hörde, vi har några minuter kvar på det här. Jag tänkte ställa samma fråga till er alla tre nu. Och det handlar ju om det här med... för det är ju klart att analysen... Jag tycker ni låter relativt eniga i den. Det här är en specifik kris, den får specifika konsekvenser som vi inte känner igen sedan tidigare. Den drabbar vissa grupper speciellt. Det är klart att som Lotta beskriver, det kanske finns alltid grupper som på olika sätt är underprivilegierade i samhället. Men det här liksom har accentuerat grupper som har fått det sämre just i och med det här. Inte bara har det allmänt på ett visst sätt. Vad gör man? Vad behöver man göra? Är det liksom, är det individansvar? Vad har företagen för ansvar? Vad har fackförbunden för ansvar? Vad har stat och kommun och regioner för ansvar? Vad är det man behöver liksom åtgärda nu? Om ni får ha en önskelista. Och Annika, jag börjar med dig. Och du får bara 2 minuter på det. Så att vi ska få inte den tiden var det. Och det blir din avslutning också. Vad ska vi göra nu? Ja, men jag får önska mig en sak, så handlar det om utbildningssystemet. Och att utbildningssystemet liksom genomgående från det som är grundskola, gymnasiet till hur högskola, liksom hela vägen, hur det ser ut. Att vi har en skola från det att barn är små som är jämlik, och att skolan ger samma förutsättningar, och att fler ungdomar kan gå klart gymnasiet. Sen tror jag man kommer till en högre utbildning, och utbildningen efter gymnasieskolan, att den behöver handla mycket mer om att vad är det som behövs på arbetsmarknaden. Att man får ett utbildningssystem som är i synk med hur arbetsmarknaden utvecklas. Och där har vi liksom framgångsrika exempel med yrkeshögskolan till exempel. Men där behöver vi liksom fler. Och just det där att det är fler som kommer behöva ställa om. Det är fler grupper som kommer att förlora jobbet nu under den här strukturomvandlingen. Tjänstemän, högutbildade personer som inte är vana vid att vara arbetslösa. Som aldrig har varit arbetslösa i några kriser förut.
som kommer behöva ställa om. Och då kanske det inte är att man ska gå en 2-årskurs, utan man ska gå en kortare kurs för att komplettera sina kunskaper. Så det är väl liksom, sen finns det ju massa andra strukturella problem som vi har varit inne på. Men om jag ska ta fram en grej så ska jag ta fram det. Ja, tack snälla Annika. Lotta, vad säger du? Vad är det som är viktigast att göra? Vems ansvar? Jag vill skriva under på väldigt mycket som Annika sa. Och jag tror generellt sett att det Sverige kommer behöva framöver, just också utifrån den här strukturomvandlingen, är en aktiv och långsiktig arbetsmarknadspolitik. Och jag tror att det bara går att göra genom Arbetsförmedlingen, som behöver fler resurser, stärkas, och vi behöver mer samordning i de områdena. Just nu ser inte politiken riktigt att vara på väg åt det hållet, vilket jag beklagar, och det starkaste. Och apropå vad man behöver mot branscher och sektorer kontra individer, det är klart att det behövs en balans mellan båda sakerna. Jag tycker att A-kassetaket ska behållas, och vi behöver titta på utbildningen. Och där finns det, jag nämnde 2 exempel som kommer från studentorganisationer som jag inte har liksom tittat närmare på hur möjligt de är, men jag tycker att det är intressant med nya idéer i de här tiderna. Och då är det dels liksom kvoten, kan man laborera med kvoten på högskoleintaget, kan man göra någonting med CSN, kan man se till att unga får körkort lättare och kanske till och med subventionerat eller helt avgiftsfritt för att liksom stärka just den här tilltron och attraktiviteten på arbetsmarknaden när man går ut. Det är mina punkter. Ja, stort tack Lotta för det, och jag ska säga som sagt att det finns lite tips från olika seminariedeltagare i chatten också som ni kan ta del av allihopa innan ni stänger ner sen. Men jag tänker avsluta med att lämna ordet till Antres. Vad ska vi göra nu? Ja, men det är förstås, det stämmer in i mycket av det som förutvarande har nämnt. Och när det gäller just utbildningssystemet så skulle jag lägga till, vilket det är vikten av att det måste fungera, måste vara mer flexibelt, och vi måste öka hastigheten också i våra omställningsorganisationer, alltså hur vi ökar takten. Och just det där jag brukar ta som ett exempel, det är många program till exempel på universitet och högskola kan man bara söka in på en gång per år. Det är sådana där saker som vi måste ompröva, tror jag. Och vi måste också jobba med att se just ut det här vi har kallat det livslånga lärandet. Ja, men då måste vi också kanske ha en, jag tror det var någon som tog ett exempel, att vi har en portal för våra pensioner, men vi har ingen portal för våra utbildningar. Och där fastnade det lite hos mig, för det är också att vi måste ändra liksom lite synsättet på hur vi ser på det här hela tiden, liksom, att vi måste lära om och lära nytt. Men om det är någonting jag också skulle vilja skicka med så där, som vi måste bära med oss, det var jag inne på tidigare, och det är just att vi måste också ta hänsyn till den psykiska ohälsan som det ser ut i vårt samhälle, och också rusta arbetslivet för det. Så det är en resilient och klok generation som nu på något sätt som växer upp, men som kommer kräva ett helt annat också stöd och möjligheter för den psykiska ohälsan. Och det är en sån där hjärtefråga för mig. Hur lång tid tror du, Antres, att det kommer ta innan de här framtidssäkringsindexvärdena når samma nivåer som de var förra året igen? Hur långt är ett snöre, menar du? Ja, men så. Nej, men vad är det? När är liksom den här, om det nu är en djup, djup grav eller om det är en liten bump i vägbanan, när är vi tillbaka? Det var en bra fråga för nästa seminarium, tror jag, där vi får se vad Annikas siffror också visar. Men det kommer, jag tror så här, att just förhållningssättet som att det kommer gå över. Ja, men när kan vi säga att nu är pandemin borta och så vidare. Jag tror att vi måste vara inställda på att vi kommer få leva med det här under en väldigt lång tid med en avklingande takt. Så att det kommer ta betydligt längre tid än vad vi tror. Så. Mm. Och ni kommer mäta fixvärden även nästa år. Och kommer göra många andra saker också. Titta gärna in på Futurions hemsida. Där finns som sagt, i chatten finns länk till den här undersökningen som presenterades idag. Det finns också mycket annat matnyttigt att läsa om man vill veta mer om det. Tack snälla Annika Sundén, Lotta Ilona Heirinen och Ann-Therese Enarsson och Futurion för ett bra seminarium. Som sagt, Futurion ordnar mycket seminarium. Kom tillbaka till nästa. Ni lär er ännu mera. Tack ska ni ha för idag. Hejdå. Okay.